Άρα. Είναι ο Jobbar där Niklas! Björn Johansson till gröna zonen. Plus 100,5. Va? Greppa upp Lars! Så ja, där! Ja! Synd! Passera Daniel direkt! Passera direkt lung, Daniel! Bra, lung, passera Lars. Där! Lugnt, lugnt, lugnt! Fortsätt! Bra Daniel! Så ja! Upp Tomja! Fortsätt! Bra. Bra. Bra! Håll, håll, håll! Ja, det är lugnt! Bra! Okej, fokus på Niklas.